Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska vi prata om snöbladsventiler. Och det är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och här står ju jag gömd bakom en vikplog. Och det är den här som vi ska montera ventilen på. Och fördelen med en sån här ventil, det är att man kan manövrera en vikplog som har dubbla vingar så här, med enbart ett dubbelverkande hydrauluttag. Vi tar oss till arbetsbänken så kollar vi närmare på ventilen i fråga. Och den ser ut så här. De här finns i olika utföranden. Dels finns de med justerbara chockventiler och sedan finns de även med fasta chockventiler. Och en chockventil, det är ju den som ska se till att det släpper ut lite olja om man kör stopp i någonting. Säg att man kör för hårt in i en väldigt styv snövall till exempel. Eller en sten eller något annat hinder. Då ska chockventilen släppa efter lite olja. Så man inte riskerar att förstöra plogen. Man kanske kröker en korvstång eller något annat händer. Och utöver chockventilerna så finns de även i olika storlekar. Dels har vi 3/8 storlek och sedan även halvtum. Och vad gäller strömspänningen så finns de både i 12 och 24 volt. Och nu tar vi och monterar den här, eller hur? Ja. Och för att montera den här så tog jag och gjorde en plåt innan programmet. Så att ni där hemma ska slippa vänta. Och det är för att den här är skruvad underifrån. Och jag vill montera den uppe på. Så därför har jag tillverkat en plåt och så blir det distanser. Så nu skruvar vi dit det här. Så där, stadigt ska det vara. Ni vet ju sen när hydraulslangarna är fulla av snö och is och det bryter och har sig. Då gäller det att det sitter fast. Och på tal om hydraulledningarna. Hur ska man då koppla hydrauliken på en sån här ventil? Ja, om vi börjar uppe här så har vi två portar. A och B. Och hit ansluter man ledningarna som kommer ifrån det dubbelverkande uttaget på maskinen. Sedan har vi på sidorna två stycken uttag, ja, på var sida. Och där ansluter man ledningarna som går till cylindrarna. Ena cylindern på den här sidan och ena cylindern på den andra sidan. Och sedan har vi ett sjunde uttag som heter T. Bokstaven T som i Tore. Och dit ansluter man en ledning som går antingen direkt till tanken eller som jag gör i det här fallet till en ackumulator. Och det här har ju att göra med chockventilerna. När de utlöses på grund av något hinder, då måste oljan ta vägen någonstans. Så antingen direkt till tanken eller till en ackumulator. Bokstaven T. Så nu tar vi och kopplar in det här då. Och sen tittar vi på det elektriska.
Så där. Nu är hydrauliken färdigkopplad. Och vad gäller det elektriska så har vi här två stycken magnetspolar. Och hit kopplar man Hirschmann-kontakter. Och ventilen fungerar ju på följande sätt. Vid opåverkat läge, när man inte har ström på någon utav spolarna, så går en utav vingarna. Och när man lägger ström på ena spolen, då går den andra vingen. Och lägger man ström på den andra spolen, då går de diagonalt, som ett diagonalblad. Så med andra ord så ska man aldrig ha ström på bägge spolarna samtidigt. Och det här gör ju sig ganska självt för mig i alla fall. Som har varit den enkla vägen vad det gäller att manövrera den här. Vi ska montera de här kontakterna. Sen ska vi gå till hytten så ska jag visa er. Med kontakterna på plats så är det dags att montera den här strömbrytaren. Jag har valt att använda en sån här för att det är enkelt. Det här är en treläges strömbrytare som i mitten är helt opåverkad. Och sedan styr man ju ena spolen åt ena hållet och den andra åt det andra hållet. Och den här har jag valt att sätta på instrumentbrädan. Då jag inte vill besudla de här järnspakarna med någon elektronik. Nej. Men valet är ju fritt, som tur är. Det är ju väldigt smidigt att ha det i spaken. Och får man inte plats med en sån här strömbrytare i spaken, hoppsan, så kan man ju sätta dit en mikrobrytare. Och då kan man behöva styra den här ventilen över relän. Då en mikrobrytare inte klarar av den spänningen riktigt. Och precis som med plåten så förberedde jag här igår med kablar och annat. Så det är bara att koppla in så ni ska slippa vänta. Och det gör vi nu. Och sen är det bara ett steg kvar innan provkörning. Sista steget nu, innan provkörning, det är att vi ska ansluta plogen till maskin. Och hydrauliken har jag ju valt då, snabbkopplingar som ska anslutas här. Och vad gäller strömmen så tog jag en helt vanlig släpvagnskontakt och monterade på maskin. Och sedan har vi då hanen här som sitter till snöbladet. Så det här är ju bara att ansluta. Så. Och riktigt så här enkelt kändes det inte igår. Ni förstår, för att få fram kabeln hit på lastaren så behövde jag bocka rör och hålla på. Och det var allt ifrån domkrafter och läderklubbor till brandsläckare inblandad när jag höll på igår här och svetsa och greja. Nästan synd att jag inte spelade in då. Ja, ja. Nu ansluter jag hydraulslangarna här och så ska vi starta och kolla om Stefan har gjort rätt. Nu ska vi se. Nu har vi strömbrytaren i mitten. Där går ena vingen. Och nu slår jag strömbrytaren åt andra hållet. Där går den vingen.
Och så slår jag den åt vänster. Nu har vi diagonalfunktion. Det här fungerar ju precis som jag hade tänkt. Det är ju inte alltid så, vet ni. Men vad säger ni? Ska vi ut och köra lite? Ja, det tycker jag med. Tyvärr så är nysnön borta sedan några dagar, men det finns nog lite grann kvar att köra i alla fall. Ja, det här var riktigt roligt. Fungerar mycket bra. Och några sista ord innan vi skiljs åt. Det är det att glöm inte att avsäkra det elektriska. För att undvika kabelbrand och liknande. Och se också till att ni inte gör kabeln till lastaren och även hydraulslangarna för kort. Och heller inte för lång för den delen. Och för att beställa så kan man gå in på olsonparts.com. Och vill man hellre beställa via telefon. Eller om man har frågor om en sån här ventil. Eller övriga produkter. Så finns det en mycket trevlig kundtjänst på Olson Parts. Som gärna tar hand om dig. Och dina eventuella frågor. Och med det sagt så önskar jag dig stor lycka till med din nya snöbladsventil. Och vi ses i en annan film. För nu ska jag fortsätta skotta snö. Det är faktiskt inte ofta att jag tycker att det är roligt, men nu var det roligt. Så det gäller att passa på. Vi syns. Hej med er.